var det tänt och vi ska snart gå in. Du är varmt välkommen till en ny video tillsammans med mig, Sara Bäckmo. Vi befinner oss i källarplanet på Skillnadens handelsträdgård i Kalvsvik. Och innan vi kilar in och hämtar det vi ska så vill jag bara berätta att vi har öppet fredag, lördag, söndag här på handelsträdgården under hela våren 2023. Någon avvikelse kan förekomma. Första veckan nu så är det stängt fredag den 6 eftersom det är helg då. Men annars stadigt fredag, lördag, söndag. Och är det något särskilt som avviker och du undrar om det verkligen stämmer att vi är öppet, så kikar du på skillnadens.se. Nu går vi in i lökkällaren. Kolla, här har vi vårt lilla tulpanförråd med nyskördade tulpaner på lök. Så himla fina. Men nu är det inte de som jag ska fokusera på idag. Det har blivit dags att ta ett litet tag och ett härligt grepp på ranunkler. Ni är så många som är nyfikna på att odla egna ranunkler hemma. Och idag ska jag visa hur vi på handelsträdgården startar upp dem så att de blir fina plantor som ger många blommor senare under våren. Och nu ska jag plocka med mig en back. Det var ingenting som hade kommit upp innan. Vi ska välja en back som har lite blad i sig. Här. Den ser så fin ut. Undrar om vi ska ta en till. Så. Här är liksom starten på en blommig ranunkelvår. Kolla. De är alldeles bleka nu, de här små spröten, eftersom de har startats upp i mörker. Men de är så gulliga. Och nu när de har kommit precis så här så är det dags för mig att bära upp alla backarna. Och de ska ställas i växthuset som håller ungefär 15 grader. Vi ser att i mars och april då exploderar intresset för ranunkler. Då söker odlare efter mängder med information på nätet. Och mars och april så brukar det säljas en hel del ranunkler i webbutiker. Men det är alldeles för sent. Den som vill lyckas med sina ranunkler ska börja och söka efter information redan i januari. Och det är därför som jag är ute ganska tidigt med att göra den här videon, så att ni får information som kan ta er en bra bit på vägen så att ni får ett lyckat resultat. Eftersom det är så tidigt på säsongen nu så har jag inga färdiga blommor med ranunkler att visa er. Men om du googlar så kommer du att hitta en mängd vackra bilder på dessa fantastiska blommor som kan odlas i kruka som en liten krukväxt, men de kan också odlas som varianter med höga skälkar som lämpar sig till snitt. Och det är enkelt att lyckas med ranunkler om man gör på rätt sätt. Och det hoppas jag att du ska få veta lite mer om nu. Ranunkler odlas inte från frö, utan man köper små knölar. Ser ut så här. Vi säljer dem på handelsträdgården och i webbutiken i små 10-pack. De ser precis likadana ut. Så typ. Finns lite olika storlekar på de här knölarna. Men de odlas på precis samma sätt.
från det att man sätter sin ranunkelknöl till dess att växten blommar så tar det ungefär 4-5 månader. Så man behöver starta ganska tidigt. Och det som gör det lite klurigt, det är att ranunkler är inte som en rosenskära eller en blåklint eller vad det nu är för någonting som trivs på sommaren. Utan ranunkler är en växt som trivs när det är kyligt. Och viktigast av allt, den måste startas när det är kyligt. Och det är därför som man behöver börja redan när det är just januari, februari, ja men kanske mars någon gång där, om man odlar upp i norr. Men när man odlar i söder så behöver man börja tidigt. Och steg nummer ett när man har köpt sina ranunkelknölar, det är att man måste blötlägga knölarna. Det råder lite olika meningar om hur länge de ska blötläggas. Men vårt framgångsrecept här, det är att lägga knölarna i blöt i exakt 3 timmar. Inte mer, inte mindre. Absolut inte ligga i blöt under ett dygn eller över natten eller så. Ju längre tid som knölen ligger i vatten, desto större risk är det att knölarna ruttnar. De här får nämligen inte överblötas. Och de ser ju inte mycket ut för världen nu. Titta vad fula de är. Som en liten klo. Det här är den nedre delen på klon. Och det här är den övre delen. Och det är härifrån sen som de små spröten börjar växa. Och när jag kom till jobbet idag så la jag ett gäng i blöt så att ni ska få se hur de ser ut. Det här är precis samma sort som de här små torkade. Så när de har legat i blöt nu så har de svällt i 3 timmar. Och då växer de liksom ur sin vila. Man kan se små anlag här. Växtdelar kommer att växa fram. Så 3 timmar ligger de i blöt. Därefter är det dags att sätta dem. Och tänk på att bara lägga i blöt det antal som du vet att du kommer att sätta. Alltså den korta tiden som är då efter att du har hällt av vattnet. Sätt inte liksom hundratals i blöt och sen tänk att du kan ta resten imorgon och plantera om det inte är så att du skulle ha tid nog. Utan det måste göras färdigt. Det är viktigt. Och när du börjar planteringen så måste du redan på förhand ha gjort en plan för var någonstans du ska sätta din plantering av ranunkler. För detta måste ske någonstans där det är svalt. Ranunkler vill ha någonstans mellan 8-10 grader där de ska så att säga startas upp. Och det betyder att du kan inte sätta dem inomhus i vanlig rumstemperatur i ditt varma, goa sårum till exempel. Utan det måste vara svalt. Den här omgången med ranunkler som vi har startat i krukor. Det är en låg sort som lämpar sig för krukodling. Så de blir kanske bara 25-30 cm höga. Och de har vi startat genom att sätta in i vår lökkällare som håller ungefär 6 grader. Någonstans mellan 2 och 6 grader är det som kyligast, men oftast runt omkring 6 grader. Så från det att knölarna har satts i jorden, in i lökkällaren i 6 graders kyla, värme beroende på hur man ser det. Och där tar det ungefär en månad, lite drygt om temperaturen är väldigt sval, innan man ser de här första små spröten komma upp ur jorden. Och det är därför då det är viktigt att starta i god tid. Så om man startar i januari, ställer knölarna svalt, kan man räkna med att de första spröten tittar upp i februari, en månad senare. Och sen ska de växa då inomhus fortfarande i sval temperatur innan det sedan är dags att sätta ut dem på växtplatsen. Som kan till exempel vara ett tunnelväxthus, en pallkrage med lock eller en skyddad växtplats utomhus. Plantorna tål en hel del kyla. Så man behöver inte vara rädd för att de ska frysa bort alldeles omedelbart. Det är jättevackert att sätta de här växterna i just ett växthus för tidig blomning. Så jag har förberett ett pluggbrätte med ganska stora celler. Och här ska jag sätta en del av de knölar nu som jag har lagt i blöt. Jag ska spara några stycken och sätta i kruka också. Den här varianten är nu en hög sort som vi ska ha till snitt.
Och därför driver jag fram dem i pluggar så att jag sedan kan sätta ut dem på växtplatsen i en kallbänk om några veckor. Och jag tar min knöl och föser ner den i detta pluggbrätte som är fyllt med väldigt, väldigt löst packad planteringsjord. Så jag tar knölen, de många spröten ner och petar ner den. Det går fort att sätta ranunkler om man har förberett sig lite. Varje sån här knöl ger en planta. Varje planta blommar med riktigt många blommor. Jag har läst någonstans att en enda knöl kan ge 30 blommor, men jag har inte räknat själv. Så jag vet inte exakt om det stämmer. Man får vara lite försiktig när man sätter ner dem så att inte de här spröten knäcks. Detta är nu en rosa ranunkel. När ni ser det här nu så kommer ni att grunna på vad tusan ska man ställa sin ranunkelplantering då om de ska stå svalt. Och då kan man tänka att betonggolv till exempel är ganska svala, så att även om man har ett utrymme som kanske är lite för varmt så kanske man kan ställa dem på golvet och då hålla nere temperaturen lite. Det finns inga krav när planteringen precis är gjord att det ska vara ljust, så man kan ställa kanske om man har ett garage eller ett uterum som håller några plusgrader. Om man bor i väldigt milda zoner kanske man kan ställa i ett växthus. Kanske ha något kallt utrymme på vinden. Det finns ofta bra utrymmen. Notera nu att när jag sätter ner de här så är det i jord som inte har vattnats. Och det är, förutom det här med att knölarna ska startas i kyla, så är det superviktigt att inte dränka de här knölarna. Och det är generalfelet som jag gjorde. Jag gjorde alla generalfel första gången som jag odlade ranunkler. Jag startade alldeles för sent. Jag startade i alldeles för varm miljö. Och jag vattnade alldeles för mycket. Och då blir det bara pannkaka. Inte vattna på jorden innan man sätter ner ranunklerna. Utan ranunklerna har nu all fukt som de behöver i de här knölarna från det att de har legat i vatten i 3 timmar. Lägger vi lite jord på toppen. Och det här är som sagt vanlig planteringsjord. Det är ingen supervälgödslad urnjord eller något sånt, utan det är alldeles vanlig planteringsjord. Man behöver inte vara jättenoga heller med att hålla på och trycka till för mycket eller så. Då är det risk att de här små klorna på ranunklerna skadas. Bara föser ner jorden lite grann så. Och så här kan man göra om man har lust att odla ranunkler till exempel till snitt. Och att man vill fylla upp en hel pallkrage med plantor eller liknande. De kan sättas ganska tätt sen direkt på växtplatsen. Så det är roligt att ha ett helt gäng plantor. De ger ju blomning tidigt på året. Innan en stor del av andra sommarblommor har kommit igång. Anledningen till att jag tycker att det är viktigt att komma igång tidigt nu med ranunklerna. Och inte sega på det och låta vänta till mars till exempel. Det är för att när det har blivit väldigt varmt ute och dagsljuset är så massivt som det svensk försommar till exempel. Då triggas plantan att gå ner i vila. Då har den liksom gjort sitt. Och om vi inte har kommit igång tidigt och får njuta av blomningen, då hinner vi liksom inte med. Då blommar plantan över och sen så är den finito. Då ska den vila i jorden. När vi har vår prime time liksom blomningsmässigt med andra sommarblommor. Och sen börjar plantan att växa på nytt på sensommaren, hösten. Men då är vi på väg in i en jättekylig vinter.
så då hinner vi inte heller njuta av den. Så därför kicka igång ranunklerna tidigt på året. Och då gäller det också att parera så att du startar lagom många plantor som du också har plats för i det svala utrymmet. Så ett riktmärke när du startar dina ranunkler är att de ska ligga i blöt 3 timmar max, knölarna. Sen sätta ner dem i vanlig planteringsjord som inte behöver vattnas innan. Och därefter skjutsa ner dem på ett ställe där det är lagom svalt. Sikta på någonstans 8-10 grader. Gör ingenting om det ligger lite under 8 grader heller. Någonstans 6 grader har vi våra ranunkler i när vi startar dem. Därefter tar det 4 veckor ungefär innan man ser de första små spröten som tittar upp. Och då är det dags att flytta på plantorna så att de exponeras för ljus, som ju är växternas mat och behövs för att växten ska utvecklas vidare. Och då ska man sikta på att ha plantorna någonstans 12-15 grader, inte mer än så. Så igen, där går rumstemperaturen helt bort. Nu kanske du inte har lust att starta i ett pluggbrätte. Du kanske har köpt en påse med 10 stycken och tänker att det finaste vore att ha en kruka eller flera som man till exempel kan ha i växthuset och njuta en tidig blomning. Och ranunkel går jättefint att odla i krukor. Jag har valt en 13 cm kruka här, men om du vill så kan du ta en mycket större kruka och sen helt enkelt sätta knölarna längs kanten med till exempel 5-7 cm mellan. Så här har jag igen bara vanlig planteringsjord. Lite så. Och sen tar jag knölarna. Så sätter jag. Jag tror att jag får plats med 4. Så. Och sen jord på toppen. Och jag tror att odlingsanvisningarna från leverantören här säger att det ska vara ungefär 2 cm jord på toppen. Så det kan man ju också ha som en liten, ett litet riktmärke. Tjong! Där var den. Nu är det ju precis början av januari när jag gör det här jobbet. Du som precis har fått hem dina knölar eller kanske blir sugen på att köpa ranunkelknölar nu när du ser detta, har en jättefin tid framför dig. Och du behöver inte kicka igång de här grejerna nu, precis när du får dem, knölarna alltså. Utan de här ranunkelknölarna, de är väldigt, väldigt tåliga. De må se skruttiga och skrynkliga och lite fula ut. Men de håller sig jättefint. De som vi säljer i webbutiken, de är alldeles nya från leverantören när vi fick dem i vintras. De här knölarna som jag har i min hand, de fick jag förra vintern, så de är 1 år gamla. De odlar vi till oss själva, de säljer vi inte. Men som du ser så har de fortfarande jättefin kräm i sig och grobarheten är jättebra. Så att när man får hem sina knölar så sparar man dem i sin lilla papperspåse eller luftigt i en nätpåse på en sval plats inomhus. De ska inte ligga fuktigt, de ska inte ligga vrålvarmt, utan lagom sval plats inomhus. Och där kommer de att förvara sig jätteväl till dess att det är dags att sätta dem. Men nu ska ju du på min uppmaning, eller hur, komma igång och sätta ranunklerna tidigt. Och jag upprepar detta också, från det att du har lagt ner knölarna i jorden så kan du förvänta dig att det tar minst 4 veckor innan du ser några små spröt som tittar upp. Och när du ser den första spröten, då är det dags att ställa krukorna eller pluggbrättet på en ljus plats, men fortsatt sval, så att plantorna kan utvecklas. Där har du lite guidning till dina ranunkler. Själv ska jag bära ner de här nu och ställa dem i vårt växthus som håller ungefär 15 grader. Och där hoppas jag att de ska titta upp och utvecklas innan det blir alldeles för varmt i vårsolen i växthuset.
Och då får man lov att flytta på dem igen och bära ner dem i det kalla växthuset så att de växer lite mer stilla. Så det är lite pyssel eftersom de kräver just den här svala växtplatsen, men det är också en rolig utmaning att försöka hitta det bästa just för ranunkelknölarna. Jag ska också nämna det att när man sätter ranunklerna så sätter man ju en knöl. Och när den sen har odlats, utvecklats blommor och liksom gjort sitt, så kommer växten att vissna ner. Och då kan man plocka upp, lirka upp den här lilla knölen ur jorden. Och det man ser då, det är att den har förökat sig. Jag ska se om jag kan illustrera detta på ett bra sätt. Och det som händer då, det är att de sitter fast så här i varandra. Så det sitter plötsligt ett helt kluster med såna här små knölar som har vuxit upp i varandra. Så en knöl har blivit flera knölar som man sen jättelätt kan separera, bara dra ut dem så här. Och precis som med dahlia och anemoner och andra av de här knölarna som inte är helt liksom frosttåliga, så plockar man upp dem ur jorden, låter dem torka upp och förvarar dem, som jag sa, på en sval plats inomhus. Inte fuktigt, inte supervarmt. Och där kan de vinterförvaras för att sen startas om då på vintern inför nästa säsong. Så det är en fin investering att köpa ett gäng knölar till sorter som man tycker ser fina ut. Kan man ha med sig dem i odlingen under lång tid. Hoppas att ni hade nytta nu av de här ranunkeltipsen. Jag ser jättemycket fram emot att följa våra plantor och utvecklingen av dem. Och sen ska jag sätta fler plantor av de här höga snittranunklerna idag, som vi senare ska sätta ut i våra blomsterodlingar här på Handelsträdgården. Tack för att ni följer med. Kommentera gärna, ställ gärna frågor. Och du hittar som sagt öppettider till vår butik här på Handelsträdgården på skillnadens.se. Tack för idag. Hej då!